Men åh, för mig är det helt svårt. För mig är det vansinnigt svårt. För att, som jag tror du någon skrev, vad jag hade sagt i programmet, att det är som en murare som kommer med stora arbetshänder som ska försöka reparera en liten klocka. Och så känner jag det också. Det är så mycket man vill ha fram och så, som man inte lyckas med. Därför att man sjunger för mycket opera. Och kanske också därför att min röst passar sig bäst för opera. Men det är så oerhört intressant. En så oerhört intressant värld. Och det är så roligt att göra. Och man lär så mycket. Och vilket är fantastiskt och bra också för operan. Men jag är alltid kolossalt nervös och hispig för en romansafton. Och inför den här romansafton i Stockholm är jag ju naturligtvis särskilt nervös. Därför att jag har aldrig sjungit någon romansafton i Sverige. Och jag har inte sjungit romanser på ett helt år. Och sista uppträdandet var Elektra. Och då är det väldigt svårt att liksom lägga om och hitta den rätta stilen och sådär. På så kort tid. Varför gör du då? Jag vet det är sådär. När man får ett... Det lockar mig ju så in i vassen egentligen någonstans. Och när man får ett erbjudande 1,5 år, 2 år i förväg så tänker jag, visst jag, så underbart, det här hinner jag förbereda. Och nu ska jag absolut ha lång tid på mig. Och jag ska ha all tid i världen och jag ska göra det riktigt snyggt. Ja, så kommer Stockholmsoperan och ska gästspela i Edinburgh. Och de ringer mig till Sydney idag och natt och säger att managern Diamond över där i Edinburgh säger att han vill absolut att jag ska följa med. Och han kan lägga en föreställning även på en söndag som är otänkbar i Skottland och så där vidare. Och eftersom det var Stockholmsoperan och jag har sjungit så mycket på Stockholmsoperan och så där, så lovar jag dem där två elektran. Annars hade jag ju haft naturligtvis hur mycket ledighet som helst och hade kanske kunnat bli något bättre. Och ändå har du jobbat nu i alla fall, va? Ja, men det är klart jag har jobbat varenda dag nu i veckan för och sådär. Men det, då blir man ju trött i rösten och nu känner jag mig förkyld så här för en konsert också. Alla dessa ord. Ja, orden ja. Det är svårt. Det är väldigt svårt. Men melodierna hjälper ju. När man, jag skulle aldrig kunna deklamera någon dikt som jag, har, som jag föredrar i sångerna. För, musiken hjälper en att komma ihåg, men det är klart att man... Att det kanske blir ett par falska ord här och där. Det är ingenting att göra åt. Det värsta är ju att publiken sitter och följer med programhäftet. Men jag vill inte den första, men inte den sista som kanske komponerar dit ett extra ord av någon slag. Jag vet inte. Som ni tyckte så mycket om Rika Strauss, då sjunger jag en till av honom. Stenchen.